två lag där det ena laget befinner sig bakom en linje och har som uppgift att hämta bollar bakom motsatt linje. Det andra laget befinner sig i en mittzon mellan linjerna och ska kulla spelarna när de springer över mittzonen för att hämta bollar. Spelare som blir kullade går utfallsgång tillbaka till sin linje innan de får göra ett nytt försök. Övningen sker på tid och det gäller att hämta så många bollar som möjligt på en viss tid. Uppmuntra spelarna att springa mot fria ytor och att byta riktning. Strålande! Bra, Felix! Klara, färdiga, kör! Kom igen nu, kom igen. Laget som hämtar bollar ska driva tillbaka med bollarna. Det försvarande laget ska då försöka bryta och driva tillbaka bollen över den linje där bollarna låg från början. Spelare som tappar bollen kan ta tillbaka den innan bollen drivits över linjen. Kullade spelare hoppar på ett ben tillbaka. Uppmuntra försvarsspelarna att ta bollen mellan motståndarnas tillslag och att snabbt driva mot linjen efter bollvinst. Övningen hjälper spelarna att upptäcka vikten av att orientera sig och snabbt springa mot fria ytor.